Och så säger all. 4,7 miljoner coins. Tjena och välkomna till Islands. Det här är ett spel i Roblox som vi har kört en liten bit. Och jag har byggt ut lite grann här. Så sist så drog vi igång en ganska stor farm av onions, det vill säga lökar. Och vi hade kanske, jag vet inte, 12 stycken, 10 tror jag vi hade eller någonting. Vi hade typ 10 stycken sådana här, jag har utökat det med dubbla nu. Och vi kan se att de här går ganska snabbt in här. Och den här maskinen klarar detta galant. Alltså den har ju 3 slots till och med för detta. Vilket betyder att den kan klara ganska mycket klog. Och just nu står den här maskinen helt tom. Den gör inte någonting nu. Vilket betyder att den definitivt inte går på högsta rusen. Vilket betyder att vi måste bygga en längre sån här eller en högre sån här. Jag har suttit ett block här uppe för att se hur högt ovanför den man kan bygga en ny farm. Och ifall det droppar härifrån, undrar om det hade droppat rätt på. Jag är osäker på det. Så vi kommer nog ta och göra den ännu längre bara. Åt det här hållet. Och vi kan se att det är ganska mycket som faller på nu. Men vi har några platser kvar här. Vi har 5 platser kvar. Och jag kan dra den hela vägen. Ja, hit bort helt enkelt. Så jag tänker att jag gör det. Så att vi får så mycket pengar som möjligt medan vi är AFK. Men jag har också tagit uppgraderat lite grann här borta. Här kan ni se att jag har fixat så att vi har 3 stycken såna här maskiner, steel mills. Anledningen till det var bara för att jag kom på att jag har alltid tänkt att industrial smelter och steel millen, båda de var asdyra. Så ja, jag kunde inte göra fler. Det kostade 1,3 miljoner vad det var nu jag började för smälten. Men jag kom på sen att smälten är ju snabb. Smälten kan ju smälta 3 åt gången. Vilket gör den mycket, mycket snabbare än vad steelmillen gör. Och steelmillen är inte så jävla dyr. Så jag tänkte att shit, jag tar och sätter upp de här. Så det är random. När någonting åker in i den här grejen här, då är det random vilket håll den åker ut ur. Men det är ju 50-50 efter ett tag typ. Så ibland kan det hända att den här längst bort här eller att den här inte kör igång helt. Bara för att både kolet och materialet måste randomly välja den här vägen. Och sen randomly välja rätt väg här. Vilket kan vara lite krångligt ibland. Men det här betyder fortfarande att den genererar säkert nästan 3 gånger mer. Jag skulle inte sagt att det är helt 3 gånger mer. Men för att om jag står här ett tag, då kommer de här 2 fyllas upp ungefär samma hastighet. Men den kommer vara fylld för länge sedan. Bara för att det är så jag har kopplat det här. Det är ju 50% chans att den kommer till det här. Och 50% chans att den kommer till någon av de här. Så helt enkelt, den är lite ojämn. Men jag plockar ut det under tiden. Men det här har i alla fall underlättat en del att jag får en jävla massa steel ingots. Och med de steel ingots har jag köpt en jävla massa conveyor belts. Och jag tror också att vårt nästa mål i denna serien här just nu, förutom att bara tjäna ännu mer pengar, är att antingen börja med mat, vilket jag måste vara ärlig inte är jättesugen på, eller bygga den här jävla Red Bronze Refinery. Och då kanske ni undrar om varför behöver du den här maskinen, Marcus? Jo, vi behöver den för att kunna producera Red Bronze. Och vad behöver vi Red Bronze till? Uppgradera våran workbench. Vi behöver Red Bronze ingots, 250 stycken sådana. Och Hickory Wood. Så jag antar att Hickory Wood är någonting vi hade kunnat bara köpa i butiken förmodligen. Men för att kunna bygga den här nya workbenchen så kommer vi behöva den här. Och för att kunna göra den här så behöver vi steel plates och typ copper rods. Och hur gör man dem kanske du tänker då? Jo, då behöver man copper press och steel press. För båda de här producerar saker using molds. Så vi måste ha båda de här innan vi kan ta och bygga den. Vilket betyder att det är fortfarande en ganska lång bit kvar. För den här behöver 500 copper ingots till exempel. Då måste jag grilla manuellt om jag inte köper en till smälter. Vilket jag gärna hade gjort helt ärligt. För 1,3 miljoner. Och den här behöver copper plate till. Så jag måste ha kopparpressen innan jag kan göra steelpressen. Och när jag kan göra steelpressen kan jag göra den här jäveln. Och när jag kan göra den då kan jag göra en ny workbench. Och då kanske ni undrar vad får man av den? Workbenchen. Jo, det står här. Used to construct advanced industrial island craftables. Det är ganska nice.
Så förmodligen kommer vi få tier 2 av alla de här maskinerna, vilket är sjukt nice. Men jag har också tänkt på, det finns ju andra workbench också, typ den här, Electrical Workbench. Den kan vi nästan bygga redan nu. Jag är nyfiken på den här. Så jag tänker att vi tar och gör det. Vi tar och säljer alla våra lådor. Vi drar och hugger Electrite så att vi har 50 av det. Och sen drar vi tillbaka hit och tar och craftar den där. Så, vi ska se hur många lådor gjorde under tiden nu. 2. Nice. Om vi ska sälja detta nu så får vi... Wait. Ja, jag har ju crates! Oh! Jag fick panik. Okej, okay. Ja, men vi kan sälja de här. De får vi på oss. Vi har ju crates, vi kan sälja dem. Det är vanligaste. Vad nervös jag blev. Här, 300 000. Det låter mer vettigt. 76 stycken crates, det är alltså 7600 stycken. Säljer dem, vilket gör att vi har en jävla massa. Vi ska ta faktiskt och gå hit bort och köpa lite fler totempålar. Och de här köper vi faktiskt i så här 10-tal nu. Så de är ganska dyra de här. Om vi behöver, ska vi lägga dit 20 stycken till då? 160 000, det var med. Här står de som hugger slime. Det var där jag inte ville stå i timmar. Jag har hört att det är många av er som har haft tur med de där pink earsen. Eller så kanske de ändrat raten. Men ja, jag hade inte tur med det, så jag bara gick efter min egen experience liksom. Här finns Electrite. Okej, då ska vi ta och se här workbenches. Den Electrite workbenchen. Jag är nyfiken nu. Vad kan vi göra för elektroniska komponenter med den här? Jäveln alltså. Sätter den här någonstans där. Ser ut som knappar och grejer. Oh, use to configure wiring on electrical items. It's bright only when powered and LED light and switch. Electricity only flows when the switch is on. Coal generate burns coal for power. Och firework launcher. Upgrade workbench. Åh, den här kan också uppgraderas. Ja, yeah, man behöver koppar bolts. Okej, okay, så vi testar att göra en wire tool. Så vi tar och slänger ut en ugn. Vi tar och slänger ut en switch. Och vi tar och slänger ut en lampa. Vi tar den kabeln in till den. Exakt, så. Så. Hela den är en lampa. Okej. Okay. Okej, okay, men den måste ha ström ständigt. Och det verkar... Just den här versionen verkar det inte gå att slänga via command. Eller via ett rullband. Vilket är ju sikt, för att då är det helt onödigt typ, att köpa detta. Men i framtiden så gissar jag på att du kommer kunna ha bara en bättre sån här. Som du bara kan slänga in kol i direkt. Och då kan vi köra på samma sätt som här. Att det är bara kol som glider in i det. Liksom. Okej, så det här är nog längsta avbrottet jag har haft från det här spelet. Jag tog och satte upp en dator som bara står igång 24-7. Och bara... Ja, håller den här världen laddad hela tiden. Och har en autoklickare igång som bara klickar en gång på skärmen varje minut. Bara för att hålla spelet igång så den aldrig blir AFK. Och den här har stått på nätter och dagar och allt det här. I säkert kanske 3 eller 4 hela 24 dygns liksom sträck. Och jag har också dragit ut den här lite mer. Jag vet inte om någon såg det i den senaste videon jag spelade in, men... den här är i alla fall hela vägen bort nu helt enkelt. Så den är en jävla bit hela vägen hit bort. Majoriteten av tiden så är det jävla massa på det här rullbandet. Och jag kan säga att den här grejen här går nästan konstant. Det finns vissa gånger då det kommer ett avbrott typ här emellan typ, där den kanske inte hinner generera allting. Men går den här i högsta så ska den generera ungefär 1200 stycken potatisar, onions grejer, lökar, skit per 20 minuter. För det var det jag räknade på förut tills AFK-tiden var. Men har vi fått någon nu? Jag har lagt in 2 stycken sån här så den delar på sig efter ett tag. Bara på grund av att eftersom den står på hela natten, den fyller nästan de här 2 på en hel natt. Men den fyller dem precis inte, så jag har fortfarande varit tvungen att gå in och tumma dem lite då. I alla fall, ni kanske undrar hur mycket grejer har du fått då, Marcus? Hur mycket grejer har du fått? Jo,
Vi har 1259 sådana här crates. Det är alltså 12 000. Nej, wait. Det är 100 en sån här crate. Så det är 2 nollor extra. Så det är 125 900 onions. Och jag har, tror jag, räknat ut någonstans att runt 40 000. Då tjänar du 1,3 miljoner. Då tjänar du tillräckligt mycket för att köpa en sån här smälter. Så jag tänkte att det ska vi faktiskt göra idag. Vi ska ta och köpa en till smälter idag. Vi ska ta och sälja de här. Och få förhoppningsvis 3 miljoner eller någonting. Bokstavligen bli det mest miljonärer vi någonsin varit under hela tiden vi kört detta spelet. Och så är all 4,7 miljoner coins. Så helt enkelt, vad var det jag sa? Ungefär 4 dagar AFK. Så en dag AFK ger mig ungefär 1 miljon. Jävlar. Okej, okay. 4,7 miljoner. Vi kan köpa 3 smälters för det. Jävlar, okej. Okay. Så nu ska vi in på en av de där random jäkla shopparna här och köpa... Whoops, vad fan är jag inne nu någonstans? Och köpa smälters. Okej, okay, så jag kom in på en random server här. Ingen aning vad det här är för server. Alltså, när man väl går in på den här Explore-tabben så är det typ helt random vad du faktiskt lyckas komma in på. Så jag brukar bara klicka på liksom joina alla de första serverna. Och ja... Den disconnectade till mig redan nu. Det här är typ det sämsta jag någonsin sett. Jag hoppas att jag får copyright strike över det. Jag måste snacka över det hela tiden. Av någon anledning så låter den här hela tiden. Och jag har stängt av allt ljud som existerar i hela spelet. Så allting är på noll. Jag förstår inte varför jag inte kan ta bort ljudet från de här jäkla grejerna. Jag går i alla fall och köper saker jag behöver. Och så skiter i detta för att vara jävla skit. Okej, så låten är fortfarande igång. Men vi kan ta och köpa en industrial smälter här. Och jag tycker fan vi tar och köper 2 medan vi ändå är på gång. Varför inte? Vi har ändå hur mycket pengar som helst. Vi tar och köper 2 sådana här jäklar. Och sen tar vi och hoppar över till våran ö igen. Okej, okay, så jag har lagt ut en smälter här. Och vi ska ta och lägga ut alldeles strax en till. Men jag vill berätta lite vad de här faktiskt är till för. För att vi har ju mängder alltså, av steel rods nu. Eller rätt sagt, vi har steel ingots, 7000 stycken. Och det här är bara för att jag inte kan tumma tillräckligt snabbt. Hade vi haft ett jättestort inventory i de här lådorna så hade det här varit säkert 5 gånger mer. Säkert 10 gånger mer än vad det är nu. Det är bara, jag kan inte tumma de lådorna tillräckligt snabbt. Eller varje gång jag går till den andra datorn för att tumma dem så har lådorna redan varit fyllda länge. Så jag kan crafta 100 stycken steel rods 2 gånger om. 3 gånger om nästan. Ja, jag tror inte vi behöver steel eller någonting annat. Så vi kör en till. Så vi har alltså steel rods. Åtta helvete. 307 steel rods. Man behöver en för en conveyor. Nice. Okej. Okay. Men vi har inte så mycket järn här, ser vi. Inte alls lika mycket järn. Så järn är en sak vi faktiskt ska ta och fixa. Så jag tänker att en av de här smältelserna kommer vara dedikerad till endast järn. Och bara fylla på en låda med järn ständigt. Helst flera lådor. Så vi ska ta och köpa lite sådana randomizers och såna här grejer. Så att vi kan fylla på mer än bara en låda åt gången. Så ska vi se. Vi har randomizer här. Hur många sådana kan vi bygga direkt? Ja, vi behöver crystallized iron för detta. Så vi måste gå och köpa sånt. Oh, fy fan. Okej, vi gör en randomizer i alla fall. En så länge. Vi tar och skapar lite såna här. 10 stycken åtminstone. Vi kan skapa lite såna här. 10 stycken åtminstone. Vi kan skapa lite såna här svängar åt andra hållet. 10 stycken. Och vi kan... Vi har faktiskt till och med av detta att stå AFK med detta. Man får lite levelar i den. Vi ser det här med foraging experience. Så vi har faktiskt kommit upp i level 73 i foraging. Vilket har gjort att vi har tillgång att köpa den här grejen. Input och output chest. Och jag är nyfiken på den också. Vad den faktiskt gör. För att om den skickar in och skickar ut direkt. Då är den ju värdelös som en chest. Vilket betyder att den måste göra någonting annat. Jag är osäker vad den gör. Så för att göra den så behöver vi en medium chest. Så vi måste skapa en sån. Vi kan skapa flera sådana. Nej, man behöver oak planks. Okej. Okay. Så vi behöver faktiskt göra planker. Så vi borde ha en maskin för det också. Sen går vi in på factory. Vi skapar den. Ja, ah, okej. Okay, den fungerar. Jag vill se direkt vad den här gör. Så vi gör så här. Vi tar en... En här, typ den här kanske. Eller vi lägger ut den först bara se vad den gör.
Så om vi tar den här jäveln, lägger ut den. Vad kan vi göra med den? Det finns färre inputs. Ja, det finns färre platser. Och jag antar att den bara skickar ut direkt igen, eller? Varför skulle vi någonsin vilja ha en input-output-chest? Jag förstår inte principen med det. För att om det vore så att liksom, ja, den här maskinen kollar ifall det finns plats i kistan och skickar bara grejen ifall det får plats, då hade det makeat sense, en sån här grej. Då hade det varit en buffer vid sidan om. Lite som i Minecraft. Lägger du flera hoppers efter varandra. Den checkar ju hoppen under ifall den går att skicka ut. Problemet är att i det här spelet gör den inte så. Den skickar ut ändå. Och så kommer det bara lägga sig i hörnet här ifall det inte kommer in någonstans. Så det betyder att den här, om jag lägger en sån här kista och sen en vanlig kista efteråt, då kommer den här kistan alltid bara gå igenom som ett rullband. Den kommer aldrig någonsin bry sig mer än så. Så min tanke är att den här kistan kanske går att koppla in med ström. Så att den gör exakt den grejen som Minecraft gör. Typ att om jag kollar om den här har fått ett item, ja, då skickar den här ett item vidare till den sista här. Och ifall den här kan kolla den sista, ifall den är fylld, så tum inte den här, typ. Men för att göra det så behöver vi obviously ström, vilket vi får av de här jäklarna. Och vi har ingen automatisk sån här coal generator. Så ja, inte än. Men kanske senare, beroende på hur det fungerar. Så jag ska ta och bygga upp lite små maskiner här och så får vi se hur det går. Okej, så jag har tagit och skapat lite maskiner här. Den första maskinen är bara en simple industrial sawmill. Jag tog och byggde en sån här jävel för att kunna såga sånt där wood lättare. Bara för att man behöver plankor för att kunna göra kister. Och det är lättare att bara dra det in i en sån här jäkel. Och så kommer det ut här. Men den andra maskinen här vi har är en järnmaskin bara. Den skapar bara järn och den behöver en industrial smälter. Jag har 3 stycken järn och en kol. För det behövs alltid bara en kol för det. Så den bara fyller de här 2 kistorna med järn. Det är det enda, bara för att man behöver sjukt mycket järn. Och sen den sista smältaren har vi här borta. Och den här är precis vid våran kopparmaskin. Så den här är ständigt full för att den går för snabbt. Och anledningen varför vi behöver så jävla mycket koppar är att vi behöver 500 koppar. Och anledningen varför vi behöver 500 koppar är för att om vi vill uppgradera den här workbenchen, vilket jag vill göra för att vi får mer factory-grejer då. Och jag tror att vi kommer få någonting som kan plantera träd. Just nu finns det en här, chops down trees in front and outputs their drops. Men det finns ingenting som faktiskt planterar trä. Så jag tror planteraren av trä kommer komma i nästa workbench, vilket är workbench tier 4. Så här behöver vi red bronze ingot. Och det är inte riktigt samma som koppar såklart. Men för att göra den så behöver man göra en kopparpress. Och den behöver helt enkelt koppar ingots. Och den behöver 500 koppar ingots. Och sen har vi en steel press här som man tar och bygger av koppar plates och koppar rods. Vilket är någonting man måste pressa helt enkelt i copperpressen. Och när du har gjort den här, då kan du göra molds för steel ingots. Och du behöver steel ingots eller steel plates för den här red bronze refinerin. Så vi behöver de här 3 maskinerna efter varandra. Och vi kommer också behöva hugga lite hickory wood. Så jag tänkte vi tar och köper det typ nu. Hickory sapling har vi här, kostat 2000. Det är inte så jävla farligt när man har 500 000. Vi köper lite sån här och vi köper, ja, vi behöver nog bara 10 stycken tror jag. Okej, så den där borta har gjort en jävla massa koppar. Och vi har över 500 stycken nu. Så vi kan faktiskt ta och bygga den första varianten av den här copperpressen. Så vi tar och bygger den jäveln. Och sen tar vi och lägger den här borta någonstans. För det är här borta kopparna är. Ska vi se, hur stor är den här? Den är så stor. Okej, jag vill bara lägga ut den bara för att se hur den ser ut. Så den ser praktiskt taget ut som en sån här mine drill. Bara att man måste göra en mold. Och hur gör jag en mold? Det vet jag inte. Så det måste vi ta och lista ut. Hur gör man en mold? Vad har vi här? Alla de här är industrial grejer va? Men det kanske är en workbench eller någonting sånt. Oh! Plate factory mold. Wait. Rod factory mold. Det kostar
2500 steel ingots. En bolt factory mold. Placed inside factory assemblers to produce plates. Okej, så det är en sån här vi ska göra. Vi ska göra en sån här jävel och den kostar 5000 steel ingots. Wow. Okej, så det sista vi kommer göra i det här avsnittet är att jag kommer ta och effektivisera den här maskinen bättre med mycket, mycket fler kister så att den kan stå AFK mycket, mycket längre och få en mycket, mycket större yield av det. Så jag ska försöka få den här och ja, bli så bra som möjligt. Och här har vi det. Det här är den nya maskinen. Och ni kanske direkt tänker att, men Marcus, den här är ju inte mer effektiv. Den har ju bara 2 stycken steel mills. Och nej, den är faktiskt förmodligen inte snabbare än den andra. Men den har en jävla massa fler kister och det är det som är den största grejen. För om jag ska låta det här stå på 24-7 så vill jag inte behöva tumma det så himla ofta för att få mycket av det. Så det är 4 kister per steel mill nu istället. Och de går in i en randomizer som skickar ut åt 2 håll. Och sen går den randomizern in i 2 nya randomizers. Så det borde vara 25% i varje de här att det hamnar i. Ja, det är lika stor chans att det hamnar i den här som den här, som den här, som den här. Till exempel av den här maskinen. Och samma sak på andra sidan. Det är exakt samma uppsättning där. Och här borta så har vi en enda industrial smelter som grillar detta. Och den kan hålla i båda de här maskinerna gott och väl. Och den går också in i en sån här randomizer som skickar 50% åt ena hållet, 50% åt andra hållet. Och jag har också gjort att de här maskinerna här har sina egna koltorn för power. Så att den är aldrig inte powerad, de här två. För jag märkte att i den förra så var det ibland att en sån här inte fick tillräckligt mycket power. Bara för att all kol kom typ från början. Eller gick igenom alla de här randomizers och sådana grejer. Så nu har de sina egna sådana källor. Den här har hela sin egna källa, vilket är här. Det är 1 koltorn och sen 3 stycken järntorn. Och jag tror det är lite overpower också för att den kommer fylla upp den här lunk gott och väl. Men jag vill bara vara säker på att de här jobbar 24-7 helt enkelt. Och nu kommer vi helt enkelt kunna få 60 per låda. Så, vi borde kunna få, vad blir det? 60 gånger 8. 480 kommer vi få för varje yield av alla de här lådorna. Så tummar vi det här 2 gånger om så har jag 1000 med det laget. Och jag vet inte hur lång tid det kommer ta att fylla upp de här. Min gissning skulle vara på runt 3 timmar, 4 timmar kanske. Så varje typ 50 timmar någonting kommer jag säkert gå och försöka tumma de här. Så det kommer fortfarande ta ett ganska många dagar till och med att få det här i bra rullning för att få 5000 av det. Det är ganska sjuk jävla summa för en enda mold liksom. Och den här kommer jag obviously fyllas upp fort som fan, den här lilla varianten här. Den är redan fylld nästan under tiden jag byggde det här. Så den kommer vara lite krånglig. Men det tar också riktigt lång tid för den här att fyllas. Så bara sen jag jobbat idag nu under tiden av den här andra delen av videon så har jag fått upp 37 stycken, det vill säga 370 stycken. Vilket inte är alls lika mycket av en av dem vi hade innan. Jag hade över 1000 innan. Men så, nu är videon slut. Glöm inte tumme upp och prenumerera, allting sån här, så hörs vi nästa gång när vi faktiskt kommer gå stegen till att faktiskt uppgradera den här. Så jag kommer ta och stå AFK tillräckligt mycket tills jag har materialen för att kunna uppgradera workbenchen helt enkelt. Ha det så bra och hej då!